som jobbar här, heltidsanställda. Och sen har vi arbetstagare som är här. Och det är olika arbetstagare varje dag. Utifrån deras behov och vad de klarar av. En del är tisdag, torsdag, en del är varje dag. Ja, jag började jobba här egentligen 92 på biblioteket. Ja, det är 17 år sedan. Men sen kom jag tillbaka till 2002. Då började jag jobba här på fiken. Hau hau. Jag lyssnar ju regel på dans, och slager och klassisk musik. Slagermusik brukar jag också lyssna. Det är det, från de här melodifestivalerna som har varit. Jag kan ju alla vinnarna från 56 ända fram till nu. Kan du? Ja. Vem vann 62? Det var det Frankrike som vann. 81 var England. Oj, det stänker. Ja. Vilket år vann Sverige sist? Sist vann Sverige för 10 år sedan. 99. Take me to your heaven. Det är mycket man ska hinna med. Jag brukar läsa böcker faktiskt, spela tv-spel och sen försöka läsa på kompisar och hur man hinner med det. Vad läste du sist? Jag håller på att läsa Luftslottet som sprängdes, sista delen i Millennium-serien. Nej, alltså de filmerna följer ju boken ganska bra. Men det är ju svårt att göra alltså, film efter en bok. Ja, man ser bara de här Sagan om ringen, filmerna, de har tagit bort ganska mycket. Och därför hade de blivit hur långa som helst. Samma sak är Harry Potter också. Men de följer ju filmerna ganska bra. Då. Samma sak är Narnia också. De har ju plockat bort också en hel del därifrån. Och vad tittar du på, Nicola? Man ser inte vad som helst inför Nicola. Vad var det någon som sa då? Hörde ni någon grabbar? Nej, okej. Inte jag heller. Man var ju där 8 år på bivåren innan man började jobba här. Hur gammal är du? 34, eller jag blir 34 i december. Nej, jag tycker att det är kul att jobba här i fiken. Man träffar på mycket folk och sånt. Man måste skoja ibland. Allt blir tråkigt.
din jävel! Jag har blivit filmad förut också. Jag har varit med i Kiruna TV. Det var när handikappidrottsföreningen hade sin handikappidrottens dag. Och då var ju var de och filmade. Så då frågade de efter mig. Då, så då fick jag berätta lite grann. Vad vi gör och vad vi jobbar med inom föreningen. Ja, då höll jag på med allt möjligt. Då höll jag på med styrka, bordtennis, innebandy, bowling. Så det var allt möjligt. Gör du något nu? Nej, ingenting nu. Nu säljer jag bara bingolott. Jag har ju tränat bordtje också förut, men jag slutade där. Det hade hänt en grej där som jag inte vill nämna. Är det många som är med i föreningen? Jo, det är ju ungefär... Vad kan det vara? Förut har det varit över 100, men... Ja, men jag vet inte hur många det är nu. Det tar jag inte svara på. Men det har varit jättemånga. Sen har jag varit med i FB för de utvecklade stöd. Men det är bara det att de håller inte på med någon idrott. Utan de... ordnar aktiviteter för de handikappade för att de ska få mer stöd av via myndigheterna för att få dem att ha någonting att göra på kvällen. Vad tror du det betyder för dem? Jag tror att det betyder jättemycket att ha ett riktigt jobb för dem, så att säga. De kommer hit och de plockar och de ser att kunderna är nöjda och kunderna kommer tillbaka. Och det är ju som riktiga jobb. De utförda, så att säga. Jag tycker att det är roligt säkert när det är mycket folk som rör sig. Många av de här tycker att är ju sociala av sig. Tycker att det är roligt att umgås med folk. Mina föräldrar säger att jag är snäll. Alltså ibland för snäll. Ja. Det är klart, det får man nog jobba på. Men det kan aldrig vara fel att vara snäll. Nej. Är du en grabbar? Åt mycket kaffe också. Man får byta ganska ofta. Ja, det är så. Tills vi imorgon. Det gör vi. Hej då.